Vi tryggvandi er ljós og salt i heiminum. Og vit vilja til at Guds velde, Guds styrre, skal vera og gjør. Vi beder det jo i feivar. Vere gjør du vilje tøyn og gjør, som han i himne. Thy will be done on earth as it is in heaven. Og tar vi velja politikarar, så må vi sjálvandi hava til andalig kristnu, virene og hasete. Færgjær jo kallar seg kristeland, og vi vet at, at heimren stendur i støvun størstande frafall i Øysnufærgjær, møyr og møyr, og om vi velja folk inn av løgting eller inn i kommunestyre, så velja vi et vald i vrokken, som annarkvart god kan arbeida gjøknun, etla satan. Og djevelin røyna gjera fyrjar til eit Sodom og Gomorra. Djevelin gjør de innras inn i fyrjar i 2012 av Eulasøko. Og Sodomittanur fenga oss her, eller hala oss her, ombudsmenn, stolar, utanur heime, ur Retsjavuk, kom Jón Gnar, og fullt af falci vi honom her. Stolar er av sodomittasignan, som Bibelen er i aller högsta grad imot. Og jeg vil minne at jeg lortet etter utdragningen, jeg får ikke Ólasøku, jeg har ikke vært i Ólasøku i 2012 år. Jeg trykker aldri en ferdig Ólasøku etter løvene. Men jeg satt hjemme i stoven og kommer lortet i, og hukte jeg sin interessjonarpenen, at det skulle være tver røver fire sodomittunen, fire tøymen homoseksuelle, som slett ikke finnes, de er sodomitter, sodomites. De lever i sodom og syndene, med vår mann, kona ved kono, og alt annet her i midten. Alt svans. At det sier litt synd, da var det vel av du som kjenner denne bøyben, du som kaller det tryggvandet. Her skulle det være tver setor, tver røver, ånder i græsagere, og ånder og hinner i bøynen. Tar du finner Kaili og hans henne tale til æra, setuna, og til hina setuna har det funnet Høyen Mortensen. Jeg kallar han Høyen Mortensen, til han talar ikke om her. Ta i sodomi anden gjør det innras i fyrjar, inn i fyrjar, ta tala i Kaili Johansen til æra setuna, og Høyen, Kav Høyen Mortensen til hina setuna. Og så gjerne det hevet det vært rumpel og brek og isen valen, så skulle det, så det flere for å være oppe til å stemme som han her. Og hva er Hege Mortensen? Han rymmer seg til Ørlands, så han slipper undan å stemme. Og tusen over hørst, tusen over fylt vi, spyr til sjølven. Hege Mortensen fire, eller han umøte? Du varst ikke. Du kommer til den nye stua at han bæge. Han bæg fyrir, her var han fyrir, her var han aftur møte, du varst ikke, til han var møte, men så tordi han ikke stemme møte. Ja, han stemmer ikke møte, han rumt i landen, så han kanskje fyrir. Hattur politikaren tjadde gunn. Tori møyningsleiser, tori riggleiser, tori nossa leiser. Tori kavhøytner. Tori mannsløytjande devlar. Tori sløytja handave og tori sløytja handave. Hattur det som politikarna tjadde kun gjerra. Tar vil hava undertöku av öllum falskjönun. Tar gjerra kvett som skal til. Kvett som helst du skal til. Fyrir a rysa upp i tygn, fyrir a få av vald. Det är det einasta som det dreja sig om tjadde om hon. Det är torra egna vald. Och det varst du väl. Och tid som det har varit nere i bynnen och stola hegen. Tid tryggvann som har gjörst det. De skulle skamma dig av att tycka kavhöjten och lörstar. Tycka lörstar. Miriam Karlsson tog den kavhöjten lörstar skulle vara flamt av. Du kan tänka och vända dig om till en kavhöjten att hejs. Det var det värst. Skamma dig av. Skamma dig av. Tycka att du ska allt. Ja. Stolasen här. Hata kan man bära gera vissa man Hefur mammon á trónunni úr sinni hjarta. Það var ytið að pinsanir hefur í farjun. Það var ytið áravís.
Det är några klavnar, pensar förjon. Klavnar och klottar. Det var det väl att det är då. Det älskar mammon, det är då, det är då materialister om en hals. Ja, inte du bara fortsättande materiella framgångt och välstand och gåa tojer materiellt och i havnene och runt om färger, så är hegen tycker han med vår. Ja, ja, ja. Han tycker han med vår. Men är du starblind och andaliga säga, skojde då om landet för till helvetes, kristliga och syliga. Alla kristna lov vill koppa er och hötte och färja vill göra det till Sodom och Gomorra. Ja, så kan du stämma hegen. Så kan du stämma hegen och framsökn och tjauvälde. Och jaunarflokken. Framsökn, tjauvälde, jaunarflokken, jaunarflokken är och trutcher fingrar till satan. Det är vad det är då. Och till som stola hegen och till som stola öronslukon, klavnon och klatton. Tid vet att jag skulle så veta det nu. Är tid stämma satan under tänk. Du varst att hegen är inte med ute. Han är inte med ute Sodom och Sigdan. Og fyrir hafn örnar sigan 20. eller 28. august og 15. så hildu til kristnu ein bönar der utanfyrir tinghus i havn. Og så sjóan det stav hegin her og kalli hi og smultust. Jeg veit akkurat hver der standa. Tar vilja tíkjast vera fyrir, men så er det ikke fyrir allukavall. Hattu klánan, sjadkun. Tar er ryggleiser. Tar er hjärtaleiser, tar er nossaleiser. Tar er av anki hjärta. Tar er av anka mojning sjolver. Tar er og nekrar dukker. Tar er dukker. Som te som leiser så best, som te som er sterkast, tar er av anka mojning, hversu æren tar færa, eller atana. Tar ung tar att ha onka moj onka personliga mening. Annent här är tar skulle vara maktfullt och tar det konkar och tar skulle roa och tar skulle vara prusseger och tillbedner och älskager. Sagt du inte att ta sataniska naturen och just när att du fullständigt är satanist ur en till annan. Och godläst. Tycker att lojare är godläser. Det kan det är då. Hevde sjösta för så hör du det nu. Det kan lojare är godläser. Jag vet att hej Marstasen är en godläser fan. Ta vad det. En mammans tillbegärde. En adler. Jag tar en och kvör. Som tar en ständ vid rörre. Och sodomi anden ger inras i färger som säger ja till att tälla fyrdömen. Då han vill inte stäga och tälla mötedömen. Nå han vill ge dem vintersäcklarna. Han vill öppna slusen här. Och sodomi anden kom in i färger. Det gör det Kalle i östnen. Och så är Kalle i inte är lök med honom. Nu ränner rosaren av honom. Och han säger att han vill inte komma i sig. Jo, tar det under avvarskan av ytlen andun er der. Tar kjenner ikke godt. Tar anka godt, sa da. Tar kjenner ikke godt. Jeg sier tar kjenner ikke godt. Og det er bispor heldur ikke. Det er bispor heldur ikke. Nei. Hvordan jeg kan si at det? Det er bispor akkurat lykka. Han er akkurat lykka. Hvis du spørste sjálvan, bispur fyri eller møte, du kommer ikke til henne grøya nýrstöfu. Du sært dobult. Du varst ikke. Ja, her var han fyri, men så her var han, nei, han gjør det innsamling, fikk alt kyrkjufalt i fyri, han gjør innsamling fyri. Så kallar han hjálparbeiði, som evilustir, sjálv evilustir, så du mittar standa fyri.
Det skulle han boykotta hvis nekka skil var innan. Det han ikke skil innan. Og tar han blir intervjuet så han en åttler. Han forhandler vi, og han forhandler vi. Han sier ikke boms, her stand jeg ferdig. Han avgrøyer. Jesus var ikke avgrøyer. Jesus tog seg ikke som en politiker. Han gav oss svær, ja, eller nøy, nøy. Allt det som förutom hette är synd, ständigt skriva. Annakvart är det synd att leva som sodomittor eller inte. Det är det som du ska komma till att gröja nyhetsstöv om. Och väl du, och ta dig att komma till att gröja nyhetsstöv om det. Så kan du inte välja en som stolar för dig. Så väl du satanen och tänk. Tid som sätta och välja godläsare, politiker, en tycker att bojra och en landstyre. Tid som var satan valt i färgen. Det ger vi till att förstanda. Det skulle skamma dig knäv. Tid skulle så skamma dig knäv. Tycker att blint och drumpar. Lämna mig läsa ett vers. Boja mer. Låt mig läsa ett vers. Ja. Det är Mika 2:11. Mika 2:11 i första King James. Om en mävor gängande i andanon och falsemme Likve, sigande, jeg vil profetere her om vojn og om sterskandrykk. Han skal enda være profeteren, tja he som falskje. Hattest enda så i enske King James, jeg kan tøye det fra føreske til enske King James, tøye føreske 100% lykka. If a man walking in the spirit and falsehood do lie, saying, I will prophesy unto thee of wine and of strong drink. He shall even be the prophet of this people. Legg merke til at dette en mævur som gonger i andanon og falseme. Te øyre skal bæra til a genga i andanon og parraupa til Guds navn og anku til profetera, anku til loja falske ratt, anku til tøyer og så til æra tøyer ikkje. Du gonger i andanon og falseme, falsløyka. Du øyre ikke kunne genga i andanon og falseme. Annarkvart du i falseme, eller du i andanon. Hesse tingene øyre ikke kunne blandast. Men ta i landet i frafadle, og ta i falske i godlest, ta bløvestøvan han den her. Og ta i profetaner, talarene, prestane, og Tvar som talar för falskjen är falskjer som inte älskar god mest kvars och kvars hjärsta herren god inte sitter av trånene fullkomliga 100% men egentligen är det mantotje och mamman som sitter av trånene ja, så sitter god slättsja av trånene du kanst inte tänna god i och mamman där ständer Matteus 6 24 tycker du inte tänna god i och mamman annars vill man halda sig 30 öjna och vann vid hin. Og så vad gör du? Det kan, det blir till. Det blir till. Annarkort älskar du god 100% och han sitter av trånen och så där. Eller är mamman här? Och jag fortäller dig om det. Att av trånen och tjaja Jekvan Fruriksson sitter mamman. Av trånen och tjaja Kavhajen Morstensson sitter mamman. Så är det Axel Johansson. Men då har man väl tagit mannen. Jag måste säga att jag aldrig vet att det finns ju en. En månande bättre lagman än Kylie Johansson. Men det är bara så otroligt att han ska vara en jaunare mävor. Hur så kan man överhuvud ett gram av gods att ösa och vara en jaunare mävor? Vet du att det själv tog att jaunare flockren har från roten i av bitcher av gods av noktan och godlöse? Nietzsche och Karl Marx och Teuer. Och Lenin, Stalin, allt det här. Allt dess rötter byggs av godlöse.
Og der har en tjævsang som er la internasjonal i. Les vers 2 her. Vers 2, av nok der godt. Og sosialismen, anten i sosialismen, antikristelig. Det burde du vite, Aksel Johansen. Revolver til oss. Men annars merker man det at tøyt og tåser, at man sitter etter ved en følelse, man har det i tøvnene, man ser det i ansiktene. Hatt ikke en klovner. Kyle Johansson var en klovner, en smøylande jackaskorter, en mansløsende lortende, ur ende annan. Og han ble bare verre og verre, inntil han krasjede i. Takk og lov at han krasjede i. Han var ikke verre å si det her. Og til Kauhei Mortensen, helder ikke. Han ikke verdre å sitte som borgarstjøri og i høvestet i farja. Han så det mitt av signande, lort enda fan i hva han. Ta vart du vel. Ta vart du vel. Jeg visste ikke vart det, så du hørste han jo. Øyne for politikere som spiller godeligur, men så spender han av en næste løt. Han en fan i hva han. En fan i hva han. Det skal du forstande. Du har det aldri hørt. Miriam Karlsen. Jeg ble så rørt. Du er fullstendig forheksa. Fullstendig starblind, kubot og drøn forheksa, hva du hørt. Men det er galdende for flertallet av som falskjønnen. Det ser han ikke. Starblind. Det blind. Læ meg tro vi etter vers 18. Om en mævur gengandi og i andanun og falsemi. Ligve, han lujur, hvert lujur han? Jo, han sier han vera, han sier seg vera en andalja mann, han sier seg gengi andanun. Og vi til at han kjenner alt, han veit alt er ratta, og han kan si at det er ratta av hverst, tog kan tog stendig til at han gonger i andanum. Men så gonger han æsni i falsemi, tog at hans hjärsta er tvoi bútt. Hættur han ötrödd hjärsta som er tvoi bútt, han gonger i falsemi. Du kanst ikke gengu i falsemi utan du vorst hvað ratt, men du gjersta falska. Og til akkurat það som þar gjerðu í dag, þar vita hvað ratt, og þar gjerða það for gjersta. Tog stendig til at þar liggva, og tar sig att jag vill profetera till er om vun och om stärskandrik tar loja falske för kärstan vi. Jag vill profetera till er om abort till allt i ordan. Jag vill profetera till er om sodomi. Och vi kallar det bara en alternativ kinslig orientering. Och vi ger det bara ett nytt namn. Vi smulas bara och vi tar bara positivt och livrande om det. Och pudrar det så till. Och loja det falske till helvedes. Og vi kallar okkur godlig stadvekk. Så det hattu falsimi. Hattu liggva. Tor liggva fyrir til gón. Du skulle vakna hvað du skulle. Jeg vil anga respekt fyrir til gón. Og jeg tætti ikkje hattu nef. Og jeg sperri ikkje år. Tu er nemlig skuiti av hvað du halda ummi. Ta var godi kjeri. Jeg vil profetera þær om vun og om sterskandrykk, han skal enda vera profeterin, tjóðsum falki, sagt du? Veit að funni en profet. Hesin talar okkur, og hattaver en gauur bóðskapur. Ég faldi mig gott að nátt her. Ég var ekki fordöming. Så citerade Rom 8:1. Angin fordöming för teg som är Kristi Jesse, punktum. Här manglar hälften av versunum. Her manglar heldna versunum, það stendur, som gengi ekki eftir kjötunum, men eftir andanum. Til ongi fordöming fyrir þeir sem í Kristi Jesu, som gengi eftir andanum, ekki eftir kjötunum. Og her átti finnst þig hann hendan hyper grace, helvitis falska bóðskapin. Hann gongur allastanum fram í dag, endur í lindinu, allastanum. Til hann bóðskapur uppur helvitu. Ég blengt fyrir ekki hann og blessa nattur nýr til helvitis. Kallar þetta tryggvandi, svo skal þú lífa rætt. Og það gerst þú, þá þú gongur eftir andanum.
du virkelig fullra holde andan, så lever du rett. Og så kallar du rett, rett og rent, rent. Da jeg kallar det fra helvete, og kastar det ned i helvete, som fra helvete, så det rett. Det rett at det gjør det. Og det lagt i ångan av talen fyrre. Jeg fløyte jeg godt heldur. Fløyte jeg godt heldur. Når jeg sier det kunne tid som velja, tid som velja politikere inn, som fremja satans vilje i fargen, tid av alt satan inn og ting. Og halde ikke til at de vil øre av seg. Tid halde til Miriam Karlsson, henne av folk, henne av lykker, god, han så gauir, han så gauir at han får aldri, når han fordømer ångan nærkant høy, Han ikke funnet bra kastet nærkene i helvete, nei. Nei, synd er synd, ikke snakk om synd. Kom, snakk bare om det gode. Det gode. Vi positiver. Kom an med vir. Vi positiver. Hatt fals, og hatt liggen. Hatt Tar man bare opp oss av Guds navn, men satan sitter av hjertet av trønne. Man elsker penger og ikke god. Ta vi hatt av støvann. Så väljer man kavhåtna devil Hein Mortensen in och tänk. Och Anna lukt. Och helst jag har just rätt. Och blessed rört. Till för blinda jag. Hex. Du är inte bara ögna. För den ögnaste tryckvande som är av de 2500 falkon stod ner jag av vagnen. Og grævd yfir hegin, og hegin så rördir. Kavhóin devilu hvað hann Tava gótt hvað hann Það varstu svo nú. Ja, men ver hegin ótt pætti gótlegur. Svo hei hann sagt að hatt synd, það væti ég að hatt synd. Og hatt segi omma og hatt við horst, hegin væti hatt synd. Hann væti hatt synd. Og du ikke hørt han sagt det klokkeklart. Hatt det ikke avstod fra, hatt det vel holdt ute, hatt det tæller ikke fire, hatt det sikker ikke. Nå han for boa veier. Han slår ikke til vinstro, og han slår ikke til høyre, og han slår ikke øynkvann og i reivene. Hva slår ikke han reivene? Han slår ikke fænene i reivene. Ta hva god han gjør. Han ikke pette god til gjør, han fænene. Takk skal du forstande. Miriam Karlsson. Det skal du forstande. Men tar man så huxar om det. Tar man så huxar om Karlsen systrarna och Karlsen ditten och datten och halleluja sofus och allt detta patchy här. Jag har hört på att allt mot liv så när små drankor. Har hört han där sen nu syns jag dig attor. Det stinkar av hemmen och tvärstur jag. Och ser ut som hemmen stinkar av hemmen. Luktar av heimenon, ser ut som heimenon, som heimeren, lukt heimenon opp på en punkt og prikk. Fullstendig lukka. Ber visser ikke Guds anda, men heimsens anda. Jeg vil si at det er falskt. Alt ikke tekler hekler roi, halleluja, sofs, alt dette brasi her, dundrand falskt. Så det ikke undalt roi. Jeg undrist ikke, ta i suttje deg stål hei morsensen, og velja fænan inn og ting, og ståla Teir simpelthen djævlar og liggamli lutsi. Teir dei. Ikki petti gudsbæten. Vendi om tykkara kavhautnu. Tykkara kavhautnu blost og drumpa klottar. Kvörstjum morgla minni. Gjer svo vel. Så det aftur hinn spurningin som hinn veimersinn som fyrir að fóa. Du måst jo hætta fag sjúrur. Jeg hatt ikke Miriam Karlsson til halleluja så for det nekk andre brass. Men jeg har anstyrt for det på hans noen. Fløytende anstyrt for det aller flest, aller mest av nøypinsa herskalinen i fargen. Ta med gamle pinsen som nødjas David Wilkerson, ta med her viring for det. Men det er nødjo her, frukter av evig kvett, Kenneth Copeland og andre brass, slukt som For glattverk renner sig under pavan och slickar hans skägg. Det har vi ångar respekt för. Fullständiga. Och jag lägger inte att känna det en gång. Jag lägger inte att känna det. Jag hattar det. Egentligen är det
Er det man sitter her og man er nei for det. Nei for falsk noen. Nei for landet noen. Søren dans, men det kan ikke være så gældig at de som kallar seg tryggvandet og kanskje partivis er det stola og stola satans rydtje i fargen. Det kan søren dans som ikke bare til. Og så snakker om kærløk. Det er ikke annet hva sann om kærløk er. Ikke annet. Det er trygg vi ikke at jeg kunne trygge på en verlig himmel og et verlig helvete og en verlig djevel. Ta deg stemme på andre måten. Jeg tror ikke alvor ut av munnen. Ikke alvor ut av munnen. Og det kjenner ikke hva sann om kærløk er. Det handler til at avtale, at harsta og rusko i en annan, at det er hætur. Det er ikke hætur. Det er ikke hætur. Det er ikke hætur. Nei, så jeg hætur ikke Miriam Karls, eller nærkast, ongan, ikke heldur ikke hei Mortensen. Men han er så gammal og gammal hundur, du vet, han vil ikke lærdur, altså, han vil ikke, altså, han lærte i færa. Men til landet, og til falskje som så blindt, som jeg har nei fyrir. At jeg skulle være løyt at han var her, og blinde at han, Miriam Karlsson, hun er sunnkje, altså Kristelig Sanger, og hun heldig vi, ja, men hikk, du vet, så drev det han er ikke viss her. Jeg vil takke om kvarsk, eller takke ut ikon, og rista det ikon så del, og få hjertet gang til at ikon, for søren vakne. Korsmålet, men. Amen. Hvor er Mortensen ikke vil komme ut og pura klokk og klart sige i møte sotomusikkene, eller i møte hesten her? Det var fullstendig klart, og som man definitivt utsøkt, ikke legge trett, ikke legge feil av, 100% squeaky clean. Hvor er han ikke gjør det? Han er en åttler. Han er en armor. Han er en armor. Og det er bisperøysene. Tar vel hava det boa veier. Ta vil hefta bóa veir. Ta vil hefta bæði svo og ta vil hefta svo. Og ta dreigja som maktsjöðum. Ta dreigja som falkatokka. Ta leggja hans jo í sannlaugan. Ongi í sannlaugi fyrir tálmun. Ti er hvað lausus er best fyrir tálmun. Hattu politikarinn sjöðum. Ta gengu í andanum og í falsumum og ta likva. Og ta séð sig vera kristnar. Men så profiterar de liggen för det falska. De tar båda liggen och ser sig stadigt för att göra kristna. Och uppföra sig och gänga kyrkje och allt det där. Och ja, gänga av sina bispe och ola sig. Och så för att blåsa vind upp i rejvarhållet och så de mitten upp i gräsagarjättarna. Han tar gärna där. Och tänk om damarna till här. Tänk om de kovar och fänar. Vakna! Ja, men kjur, du måste kalla nekran för en fäna. Då måste du inte kjurur. Nu är du inte kristen. Morgon du. Läs sista kapitel till Nehemia. Nehemia i gamla testamentet. Han blev utvald av god att bygga upp att murar Jerusalems. Att han har utläggt där tygna. Han var samtidig med över Amos. Og han fyr. Vi var siktning av konju fra Babylon til Jerusalem og byggde upp at murarna. Og det var under vandasemmer støv. Og så kom falskje heim. Og i møte herrens boven så hei det finnes her fremmende koner og at du bøtten vi høyt noen koner som ikke kjente herren og ditten datten og dødde du ikke hebraiske tungene. Og þetta var allt í mötu herrans bófuna, það skulle ekki giftast utan fyrir sér fölk. Og hvað gjörði Nehemia? Hann forbannaði dór og rótti dór í herrans náni. Stendur í búiðlunum sér þær. Hann forbannaði dór og rótti dór í herrans náni. Hvað gjörði hann til að hætti hann dór? Hann elskaði gót. Hann drep ongan. Han har spent ikke bombo om bøtjen av seg, men han har jo vannlete for godt setjer. Nekka som folk ikke kjenner til langer. Og så spottet det, tar det suttje en mann som hever det. Ha, det hever jeg, ja. Da var det vel hever. Hun ble bensjen av meg.
Men ja, Søren danser det dit. Får jeg sånn til dere alvor i hjertet, og får jeg god på trønnen i hjertet noen. Det hemmest ikke vi å si at god er trønnen i munnen i hjertet. Og jeg lærte ikke hva du helter. Jeg lærte ikke hva du helter til å være for kjæreste, at det kaller en fjerne for en fjerne. Lærte ikke hva. Eller en mann som spiller godlyr, men spenner faktisk godløsesvegen. Og for han tar vi, og så han tar vi, og så han ikke bøyner, ikke grøyer og bøyner. Det løyerne tjatikon. Sånn det løyerne tjatikon. Og det taler ekvillene om falskje. Hvordan står man ikke falskje ned? Til som løyerne sånn det falskje. Det stender i King James og enestående, like people, like priest. Like people, like priest. Sånn som prestene som tar profetene, tar som ividån, hava lagt ned i falskje, løyt deg og alt det her. Hvis det falskje tåler der, og ganger at nadamen, ja, så vil det falskje som presteren. Som presteren. Du fyllt ikke, jeg fyllt ikke ankon utan King James-bøblene. Tek hva det gjør. Da måske du bare tekka der av. Gjør så vel. Jeg kan være med en tur. Men nu kan jeg ikke ta seg like hardt som gjør det, Jan. Nu personen som bor oppi av i sin husen som jeg bygger vi i, han kom natur. Men hvor så skildene fyrir at tryggvande folk som det nå? At Miriam Karlsson kan være starr, hamla, hamrande, blind og gråte over hei Mortensen, kavadne hei Mortensen. Og ta i hån, ta i hån gjør det her, så det 100 ære koner som gjør det her. Og kanskje først menn som gjør det her, hvis det først lær, kanskje 200, kanskje en tryngre av de falken som stål her i morsen såkalt like kristen. Det er fullkomlig starr blind. De velger Satan inn av ting. De setter Satan av større i seg. Du kristen, så du, kan du ikke sluttes for disse bøkene her. Hun til den eneste lovbøk. Altså, hun iver alle nøren lovbøkene. Og du en himmelborgare. Og du under gode. Og du skal elske god, herren god, tunn ved alle hjertet, tunn, alle alve, tunn, alle velja, tunn, alle sinne, tunn, så gjør. Og næsta tunn som sjølvan til. Og da du gjørst det, så vil du avvære til næsta. Til kærløy som drøver med til dette her nu, jeg hatt det ikke nysgje, det sier det ikke nysgje. Og jeg kan, vi gauar samvudsko, så du, hei, jeg nå skammast vi her, og så, nå, hatt for ekslitt, hatt det kan, hatt her, nei, hatt det her, så får du grønnsen her, hva er det vekk? Nei. Jeg har fått med pressen i andan i atlan det, at ta seg til her, og nå kommer det ut bare akkurat som det og jeg sier det ikke sannløygan. Og du varst etter sannløsning sider. Da varst du vel. Og når jeg til løyeren i kjøsene falsken, pass du åren her. Og Miriam Karlsson sa før, hvor det her? Finnur som sang og tralla i. Og Thomas Jakobsen, som har smult og kittla, og tog seg positivt og lyfrande, og godt, positivt, opplittande. Ångande og et eande, rattløyande år. Ångande og et refsande år i vi sint. Til det som jeg vokser opp vi. Til det som jeg sa og uttom en eldre her, har med misjonsfølgene. Til det som jeg har hørt og se. Formening. Hva er det formening? Jo, det er alvarsom avverning. Alvarsom til at avvera og i alvara. Så att jag lägger något i hjärta och en ötta och etablerar några grönsor där. Att jag faller ut är fullständiga utan grönsor. Du vet vad det är. Det är utan grönsor. Det är kyligt för glatt väck från sin mäka. Och det ska du testas du i tre attarlige. Från Thomas och Finne.
Ta ungu gentinar her, du veist, som ogs nivu sunchi og tralla og spalt komedi og gjør seg upp. Til alt skilt og kvett, det blivit skilt fra? Nei, det skilt seg. Ta brøyter tjónabandssáttmálan akkurat som ungu. Og i han livet av frahaldande, Det var ofta att göra till att färre attur till sin man eller att vara frahaldande resten av sin liv. Gör det här. Einasta grunden, einasta rättvistgärda grunden tjatt du att giftas upp att ha en annan eller få sig en annan märka, giftas till er, just han som du runt ifrån var avtryckare mot dig. Vördigare män avtryckare. Det överhuvud blivit lärd i sig ting? Nej, det är inte lärd. Det fullständiga skralltöm, ta vad det? Det einaste det tar jag till lovprisan och geva tudgent och lita kvar annan upp och upplittande till allt psykologi. Det är en stor självhjälpbar klubbor och en feel good, keep me happy, klappy klubbor. Vad är det där? Fullständig åttan godsöta och åttan tredimensioner av höjlig andan som öder Andi ötta herrans, til den sørsta dimensjonen av andi herrans, Jesaja 11:2. Andi ötta herrans. Tan andin vær i middelen teg i frumkirkene. Ananias og Safira lovo fyrir heile andan, og han drept deg. Han drept deg. Og til det som jeg byr om, til det at det skal komme en heilavur alvor og gjørsten av dem løyande pastoren og Profeten och tjocken falsken. Tar som loja dig. Att de skulle ha så mycket allvar utifrån att de tänker mycket på att tal är stämma för ögonen. Vantryggvande, höjtnån mande. Som kauhöjtna Mortensen. Det skulle inte komma på tal. Det skulle inte komma på tal. Det kommer inte på tal som mer. Jag har stämma för kauhöjtna Mortensen. Jag har gjort en avbötalig synd. Som har ju bit ju nuft och mig. Alltså jag har ju frafallat hvis jag skulle gjort det här. Till att geva satan vald i mig. Och geva satan, till att geva land i satan. Ta vad god det är, ta vad du väl. Ta vad du väl av. Och att göra det akkurat som inte. Och det tog sig sjunta. Jag har akkurat vill kommunvalg. Jag stämmer för en man som jag personligen tåsar vid. Jag vet hur han är. Jag har ägglat han allt. Sista 20 åren. Jag vet att han är en solid människa. En tryggvande människa. Och ett ätligt gudspatt. Och en som livet är som han pratar. Han valde jag. Och han kom in. Och jag vet inte att han blev värre av ett land. Jag vet inte om det var värre av borgarstjärn. Jag hörde det i sista veckan. Tack mig ut, jag vet inte vad det var. Han kom in och han kom högt upp. Mån med vår. Han som ständer vid det rött och virgen. Jag vet inte vad han menar om fastetök och sodomi och alldeles tingen. Han är så dundrande med dig. Han vet det tingen. Och kvann jag väljer en av ting. Jag har ingen annan valt än Jens Arena. Självt om han är från halvt öron och ökje än jag bygger vi. Han är egentligen den enaste kan välja. Det kommer inte på att tala och välja någon annan än han som klart uttalar sig. Och som prätikar det och ändå uttalar sig för tänkvalsen. Det vet öll vita vad han menar om hatt och hatt. Det är inte kanska, det är inte ena för mig till hatt. Det är inte så att ja, han sänder mig in, så varst det inte. Jo, du varst. Så säger Jesus så, ja, det kan vara med att sluta män och sina bild och några andra är som du kvassar i kanten. Ja, men det ska alltid vara. Det är inte några dikter runt i kanten. Och polera och mjukor och falskor. Det är inte dikter ut i övrigt. Lät han vara kvassan. Det har fallit 20 bruk för kvassan tungan i det. Rattlöjande, refsande, eande tungan, aminande, härstande tungan. Formännande tunkon.
Jeg kjenner til formening. Bæði frá tom mønjötni og gynntjó í misjónsus Rítuvík, Toftun, Glifrun, ég haf fyrast rundt her. Haft vinnur á Toftun, ég haf hórst hvað er eldru kundu sig her, bæði pastorin og æri som vörð her, æsni inn á Glifrun, og í Rítuvík, æsni frá umkunni emun nærmast út vost. Ég veit, ég kjenni þetta her, og ég veit að það kærlöggju. Jeg lette alt standa til og gjøre det som bare fylgja vi til driftene, til gangen som fyrir friskyld, trisk herlodje, til fals, til fløytande fals. Og det som tekan suje stillast vi i bøyblene til Eli i Gamla Testamentet. Og fyrir Samuels bøk, Eli. Samuel blev profeter här. Han blev given in i templet av Hanno. Hanno var barnlig som bad herran om en barn. Hon fick Samuel och gav han till herran här. Och han tante under Eli. Eli var huvudpräster här. Eli åtte trutja siner här. Hofni, Finihas och en trije. Och tar var avgodlir. Tar spott av templet. Tar gingu her som offerkjøttet skulle kaukast og tar stungu nir uta og auðvita rott og gau fölst að rotta til etta. Vi vilja vannvirdu Guds tempel, vannvirdu góð og gjörðu þetta áframhaldandi og drifu hór vi fölst nøy vi ungun konun som kom inn í forgærin her. Og Eli visti áttu og Eli átalaði ekki, hann stendur hann átalaði einafir, gjer ekki svo, gau tíð, gjer ekki svo. Men han gjorde det ikke så omunnige. Til jeg tar herrens år kom til Samuel, så fra herrens søg, så har han slett ikke gjort det. Til han har ikke etableret, han har ikke brukt sitt vald, etableret noen mørk her, han har ikke gjort det så at han nytta i. Han sier siner vannverdu herren, og herren kommer refsa Eli, og han sier siner fyrda. Det kommer alle dødja. Og det det som hendte, siner han sier døy i krøynen, og møte filisten noen, og tar Eli hørte det, ta setan og lena sig att han att dra i en stole och han blev så klackur till han hörde att han datt attra av och breit nackan och döje. Halleluja. Ja, halleluja. Halleluja. Halleluja och amen. Han fick en rättvisa refsing för sig Guds spott. Det är det som att han faktiskt gör uppebor i det. Och han så att det vände om. Det tog ju till alla fyrtikon att det skulle få Guds rötta och vända om. Och få Guds rötta nöjtikon. Og sier man sier eitthvað som at jeg byr om årsreka fyrir greflja tungu. Ta eitthvað brennir svo pajamar, ta flikva norsdarur mér altså. Og er kvassur kantunum og sier ting kanska forramliga, forherliga. Og jeg veit, man burde ikke tosa svo. Men jeg kan helst leta vera. Til at jeg elsker nemlig að góð mörin tykkun. Og ta jeg hef gjørst þetta her og lagt þetta her út. Då har vi gåa samvisku hjärtanon och jag känner Guds fri, Guds salving, Guds nerver, Guds tocka i mig. Ta jag gärna till, hade man kattla gärna till. Är det goda lojen ta jag gärna till? Du vet, Arne började tosukvall så ville de bära mig undan. Herren var allvar samman med mig. Du släpper inte att bära dig undan. Jag sa över, har jag Herren inte haft tocka i mig? Det är det som ständer, tja... Hebreerbrevet 12. Vi er ikke av tøymen som ber oss undan, men av tøymen som trykva til salerhjelper, til frelsingssaleren her. Jeg kan ikke være av en slukker som ber meg undan. Kan jeg slett ikke. Og jeg tås egentlig til det trykvaen i fargen, det gjør noen mening til vantrykkene folk at lort etter sin her. Det holder meg å være kubbuttan. Tid om det. Jeg holder ikke meg å være kubbutt. Men jeg har nefyrt om tryggvandi at jeg skulle være så blinda av tøyar andanum og kalla sig tryggvandi og øye en vittnesbúr om Jesus gengu i andanum menn og i falsem i æsni og likva. Hattar en blandavur andi til þetta af, hattar en til suttja dópult. Til mig heldur fyrir að pussa tökum brillunar og få herrana smyrja salvo að tegra eis svo tegum suttja. Má þetta hendur Jesu nánu. Má þetta hendur Jesu nánu. Ég maður lesa það. Takk lof. Nú sitið hér við ennsku King James, fyrst King James er komin enn. Jú, ég hef hann, ég búið. Altså, heila búiðin er komin enn. Men ég hef sjóðan til Nýja Testamentið, fyrst prentið gátt þau. Ég sjúri svekkur.
Jeg vet at folk kjelder det. Jeg lærer ikke sjukker folk kjelder. Jeg vet at det ikke svakker. Og de som kjenner meg vet at det ikke svakker. Så det lukket mye. Ja. Åpenberingen tror jeg. Hette til et tillettrykkvand i fargen. Det talte at det kunne være røyk, det talte at det kunne være klatt, det talte at det kunne ditt en datter til det åndsje. Ta var det god til det og fullstendig næsjon blind og deiv. Ja. Åpenberingen tror jeg, sier han. Jeg tror at du sier at det røyker og økter ved gasset. Til det materialister, til det også økt ved gasset. Til det velger det til egen, til det elsker mammaen, slett ikke godt. Til skøyt og godt, til skøyt jeg det kunne ut. Vi allmakt. Øktur vi gassu hefur törfa ongun og vorst ikkje at du vart vesalur og ussalir og fatakur og blindin, blindur og nætjin. Tilrægi et her að keipa af mér gull, röntu í eldinun, at du måst vera rúkur og kvítan búna, at du måst vera klattur og skommun af naknutunum byrstist oi og salva eigutunum við egna salvu, at du måst sutja. Måtte hent at du keipa gull, satt gull, og kvítan búna frá Jesu, som ikkje bara kvítur av navni til, men av gavni, verulega. Verulega kvítur. Tu det stendur til og upp meir spørsmål, at du kan stolka tunn glæir. Og så slapp du ikkje gang av Jesu kvítun. Ikkje stolka tunn glæir. Kjæp gull av honun, og let han salva tunn eier at du må sutja. Og så heldur du borstu frá þú sem dolkar, þú letur ekki ting dolkað í attur, þú ert vannlátur, þú ert vandinn til að vaska þig hvern dag, vaska þar, og í Guds orði, og bruka þú í bön, ákall Herran, halleluja, takk og lof, ja. Gjörskvaldi, svo hei ég byggjið, þú veist, Og så sett jeg her og hukte etter Kristin Kjellnarpe, Anna Løtto, Kanal Tuccio og det, det norske her på en ånken. Ånken, det akkurat rettelig godt, annars sutje er ikke jeg til Øsne, jeg lurer ikke Øsne et tog. Og så knappt det så høyre i herren som jeg vil med, tilby meg, så litt jeg hendene her, og stålen her som jeg sett, og jeg begynner tilby Jesus, Og jeg sier bare, tror ikke Harry er tilbytet. Harry Jesus er tilbytet. Tre og fyrir sier da, datt Guds dørd i meg. Hun datt i meg. Altså merkbar, hans kraft bare senker jeg som han i meg. Halleluja. Ja. Men hva har jeg brukt dagen til? Gå og tog i bøn, lyser i biblene, ikke dolka meg ved nøkron, Lust etter talen, hukket etter gavum videoen, og etter det. Jeg lever det, vil leva det i en atlan og Guds nærværu. Så blir man fotler. Fotler av Guds, så man filter støvot, og det ikke dolka seg. Ongan plett, ikke slipper at dolka minn i eier. Og hender nek, følger neka, følger anden amen min neka, så vil det jotta og vaske av på denne veien. Og attur stövan gjörd av i hjärtan. Nej, jag måste attur täcka. Jag måste hålla det här långt väck. Då om du börjar tänka komma närre. Tänk komma närre när man du vet, man ska hålla det längt väck. Det som kan dolka. Det som är fäddlig, det som har vojt. Man ska hålla sig till det röjna. Och det som är av gode, det ska man hålla sig till. I Jesu namn. Amen. Så mer är det nästa sådana. Det är faktiskt sådana. Jag hoppas om det till döms. Klumst nu, kan vi se hejna konu? Alltså, tja mer att haft en konu som kunde tolt hette her, och inte skammast vid mig, och inte blivit pura hjärtskipt, och vad säger du, och kvar att hej, kvar att hej nu att halta, nu tror jag inte fast att jag honom, och mamma med för att halta hatt om mig, och sista bara, tja mer, Og men innan som har missat, jag vill ångan efter. Hatt det som du måste vara villig att betala. Och vad helst du är här, runt om mig. En hund.
en hund. Og omkran einstakan brauur som bara tårar kännast vem tar vi der att han fyrir ångstaden, ångst annars skär mig. Och till nek som kändast vem för nekon arn så igen, men som inte kännast vem var. Och så ditten datten. Ja. Men kvätt helt du ta er över det tryckvante? Ska man inte säga sannolikan? Ska man inte stanna vid sannolikan och prätka rätt? Prätka sannolikan runt i bojnt? Ska ju självande ska man ta? Och liva ta, stanna vid ta. Ta ska man. Ja. Och betala prysen alltså. Sålas när att tun egentligen tun hjärtans märke till Herren själv. Min hjärtans märke. Och hjärtan som mitt hjärta är knutet och som bor i min hjärta och sitter i tronen i min hjärta. Det är inte mamman. Det är inte några prätikum över. Det är inte några avgoder av någons läge. Det är inte några pave. Det är inte några pastorer. Det är inte några kanoner i Amerika eller Sverige. Det här är Jesus självur. Herren Jesus självur. Och hela i anden. Ja. Ja. Och han gevur bei olvara. Och han gevur ösning glei. Jag har nekva glei i min löyve. Nekva glei i min löyve. Och min antal är löyve. Jag kan gott vid kvart sida och bära tås av herran och färra bia. Och hjärta flöjter iver av glädje. Jag får flänna bort. Man har ordentligt halta mig och köpa några höjre med. Jag sitter ju flänna i er bort. Och i antan alltså. Så är vi sälor och kunde färre glimmas på den här vägen. Men så kan jag just nu vara allvarsamor. Och ta värsta herren just nu. Herren är en höjd. Han är inte bara, han är inte en klovner. Han är inte en jävla mör. Herren god och höjlaver. Och vi skulle öttast han. Och vi som kallar oss vid hans namn. Vi skulle halta oss. Vi skulle vuxa från ytlun. Vuxa från misskir. Vad ska du? Älskar det. Timotheus. Och ja. Sådan Timotheus 2:9. Hetta må vara det sista jag läser. Hävast hetta. Grundvöldler gods ständer tryggur. Hävande hetta insigler. Herren känner tar som är du hansara. Och lät kvönt han som nävner navn Krists vujtja fram istjär. Lärde jag det här. Hävast hetta grundvöldler gods ständer tryggur. Hävande hetta insikle. Herren känner tar som är du hansara. Känner Herren till. Jag vet att Herren känner mig. Till lukar mycket kvät du hälter. Du kan inte täcka det fram här. Och lät han som nevner navn Krists vujja fra misker. Gjer du det? Vujk fra misker. Og så vil du avvirka annor, òsne til tannvein. Og du vil ikke heva misker i landet. Hvis du vil sjálf ut i hjärsta verilja og av sånn vujja fra misker. Så først jeg kasta misker om han iver annor. Så først jeg velja misker inn og tenk, eller sette det som borgars gjør det. Folk som virkar misker. Det var ikke jeg gjør det. Det gjørs du det, så er du ikke røyner. Du er ikke røyner hvis du gjørs det. Ja, så skal du gjøre så vel og vende om av sånn. Og vise frem ikke gjør. I Jesu navnet. Amen. Hvordan ble jeg en borgerstjøri? Oi. 2004. Jeg til Sauda og Kjønarpen i kvalitet. Hadde du med oss som kan skriva en bindande avtal och ett kvöld vid underskrift. Hette är ändaligt och bindande. Men så bryter han sitt år dagen efter. Och då han spurgade om det, ja, så är det bara att det var bara galtan till handan dagen. Hade du fännans akt ut hjärsta? Hade en devil, hade en liknande jackaskorter, hade en fan, hade en devil tvärst ur jöknen. Och han som stolar oss ner,
Han kan ikke være annan enn lukka. Han lukka som han. Han lukka spiltur som han. Han som stolar sin her. Han måste du stola. Sørst du, men falt ikke så sånn her det. Falt ikke blei sånn her at det satmalabrautar her. Hatt det nemlig det som Rama er bra vi åttåsar om, det spilta menneska, det satmalabrautar. Sært du, hei, den liknar. Han har satmalabrautar. Og ta kunne tryggvande folk ikke stola. Alvorat hos. At det så langt ut i at man er ordentlig skumme av sånn. Man er skumme av at tryggvande folk, ja, som sier som er tryggvande, skulle djeva anlittlet her. Skulle stola sånn her. Jeg sier akkurat som her, kan ikke si at Ørvi sier at folk som sier som er tryggvandi og stolast nær, de fra sier jeg mer. Jeg av sier det kun, fravuset det kun, og beder kun vende om til frafallen. Det var satan i hjertet noen, og det var satan i det kun, og det kavhøyen, lukkehøyen som tanns ut av alt, vende om, alvratt oss. Bænt, ærenda skulle stemmast í tindju og heginn stakka til Úrlands. Ta hegi heginn eina eller tver úttalser, eina eller tver framsagnir, ja. Og í fjölmiðlunum her som hann segi, her som hann tala í mötu þau. Fyrir fyrst fyrir nekran þau, þú veist. Men svo tæta kom til stitches að stemma mötu þau. Sagt du, hætti það sem snakki om, hætti það fælt ekki vajt, men vil ekki. Það tósar útdragin hese menna og svo tósar það út hese menna. Það slá ekki hessar reyfni og það slá ekki hessar reyfni. Og það slá ekki fænanum. Og það kallar sig gótlitt. Og það segir, næ, þetta er ekki hælt rætt, ætlanda svo snedut úttælse, svo kemur dævurinn her sem það skal stemmast um það. Svo stengur hann ef daginn eftir. Nei, det er en ærlig mann, ja. Og sier til at, og lujur, han er lignar, det stendte støtter her i versen, og ligva, og man mevor, som gonger gengand i andan, og i falsum, han gonger i andan, og falsum, og han lujur. Hatt er borgarstjóren satt i havn. Tykkar að kongur uppur helvede. Ja, og han roper helvede, gjør han. Det er hva han er. Og det er altså sannløgjen. Nå, jeg tror jeg at han sier til at han er åttet på lettene landet. Mer drømmer ikke at rosa kringvarpsfalsen, men det er at du har funnet det og oppspåret det. Han har bestilt billettene den fyre. Han har akkurat bestilt billettene. Og rundt seg av landet når det skulle stemmast, hva gjør det han til? Det er måste du ha suttet. Til han har en helvedes armor. Han vil ha det, han har at her uttales i Joara Lloyd-Center i møte, men så når i 2012 var det fyre, jeg taler i fyre døgnet, og så har vi, jeg vil ikke uttale, men så er Lloyd-Center handa veien, og så tatt jeg skulde, hei, jeg nå stemmer med ut, og da jeg kom ut, så har jeg mist 600 stemmer, og så var jeg ikke konger med eier. Hattet det? Hattet det? Hattet det? Hattet det? Tog kattelig heim for en fæna. Og det er ikke ærmøying. Det här är nämligen ingen ära. Du kanske inte ta kanske åt det ära möjning att åtala vad är du? Han är ju en höjsam mävor. Han är en mammons tillbeare. Han är en kapitalist om en hals. Och han ger faktiskt en akkurat som det vill. Det här är några pengar att rå i vår. Han ger dem en utrattarhattler
og stadion og ditten datten, allt det som du vill. Det är ju det som han röjer. Men han har odlor, han har lignare. Han har sottmålarbrötare. Och han är en fan. Ja, alltså han är satans ompå. Satans ompå. Och du kanske stolas den här som trycker vante. Jag såg att du fullständiga korruptor. Så du korruptor. Det måste du svära. Och detta vet ju här kommer att vara äggfulliga när jag huggde efter och häta och ditt och datt. Ja, det är tjur och att du körs av video och att du rävligt. Alltså. Och kringvarpe och ditt och datt allra helst. Hvis det är kringvarpe ringer så frät ju grånna av dem. Jag vill inte suttja det, jag tar löv någon. Jag har inte vet att kringvarpe ger det. Jag har respekt för dem. Jag vill släcka bruk för dem. Och det är ganska mer hellre det som jag har bruk för mer. Jag vill släcka bruk för att höra hjälp. Du vet allt det som jag har att säga. Jag täcker mig ut. Jag ger taler och videor och. Hvis jag blir bannad från YouTube så är jag bara färdig och en annan plattform. Det finns fler plattformar. Och här att jag kan göra ljövfylar. Det har vi också gjort nägg av. Och för att lusta rätt då. Och jag vill inte bruka för kringvarpen. I behöver inte. Det är så det. Så nu vet jag det alltså sannolikt om hägen. Han är en lignare. Han är en vinkelskulter. Han har fått lite falsa, hyckle och lign. Och han har det som kong i utekon. Och han kan tacka synd under gråta i varann. Alltså, jag tar synd i utekon. Jag skammar utekon. Det är utekon tryggvande till oss och vi. Det är lika ring som de som säger sig vara tryggvande som väljer Hillary. Det är lika ring som de som säger sig vara tryggvande som heter Israel. Alltså det var här slik klickchat på något så. Ett land att det var det vänt underboxen för kärst och brillorna vänt upp och ner. Och hjärtan vänder ut och in alltså. Och jag vet inte kvärt. Brillorna vänder för kärst. Det här är allt kapp på höjdekötten. Och så kallade det med sväkan allt det där. Det var tack hundra gott. Och tack ger mig att det samma alltså. Är det nu sväkan att säga sannolikan om att det är. Och om andra ting och allting. Så att. Och då var det att jag var rätt. Det är stortliga, vet du. Jag vet att jag har rätt. Och jag vet innast inne att du vet att jag har rätt. Och det här pojner så illa. Åh, du får illt. Och allt som är stortliga som är att jag har rätt. Och vi är inte den enaste landen som tar att säga det. Och så sitter det simpelt än så väl. Och så är det att jag har rätt. Och så att jag bara finns en agurk i halsen. Och inte kan säga ett år. Att jag har rätt. Och så blev det simpelt än så svårt att. Ja, vad ska vi göra? Vi måste helt förstå att mannen fastan låt landa. Tiden tar. Ja, om du skulle sätta mig fastan så sitter jag bara och jollar mig i fångstlund och vet jag sätter fast för sig i sandlögan. Jag kvätter gäller vi tog. Kvätter gäller vi tog. Johan Stöjbaren sätter oss fast för sig i sandlögan. Och Jesus och Paulus och Peter tar för att det är fångstlund för sig i sandlögan. Det är inte ärmöjning att avtala vannäro och säga sannlögan om vannäro och hyckl och likn och fals. Säga det som det är. Det är inte ärmöjning. Du kan inte kalla det ärmöjning att avtala här som bara vannäro är, här som ången är. Det är ången är i vår egen. Hon är fullkomlig. Hon är i minus. Och det är bara skam till alla de som är han, som väljer han och stål honom. Det är allt till törra skam. Allt det som har stämmer på hegen har gjort det till sina egna skam. Det lyser till att det stålar och värja lign, hyckl och fals och stålarna av synd och rygglöse, nossalöse, hjärtalöse fullkomliga. Och det dog inte så tjata. Det var präggva att han hade köpt biljetterna till Urlands den och ären. Han rumte sig undan och ville inte stämma tog att det kostade honom stämmer.
det en løyere? Er det en løyere? Ja, hvis det en løyere i tøynen egen, så tar ikke sint du der. Så tar ikke virkelig, virkelig sint du der. Jeg kjenner en løyere fra en hyklere drumpa. Han har en hyklere drumpur, så det får slær. Det skal løyres lunge å finne en større drump og hyklere og nossaleisan, hjertaleisan, drump, en hei Mortensen. Jeg var et ångan større enn han, og i fargen. Og så veilet det han som kong i vår havne, det ikke djupt syndet til kong. Politikker og kristendømmer høyre er så løydelig av fast sammen. Det gjør det. Det er holdt inn løysende. Så jeg at annars måtte vi forbå i kjær kristnen Jeg stille opp. Du den kristin, han kristin allastan. Du skilir ikkje fra dunne kristendomme, fra dunne kristentrygg, til et første arbeids. Eller kvært og gjerst, det er best du vittar allastan. Så at skilja kristendom og politikk sundur, det er som noe det genga. Hvis det sitter til døms tutsjo tingfolk av tingi som frelst, etla fjørstan, helten kanska, så kjem det at avverska land og folk, det kjem at avverska land, ter lauer som små jeg sjåman det kjem det til. Og til øvete, hvis det øvete galdan, så kjem det at òsni at avverska land og folk, ter landet som vi lever i. Kvært, det nokkur dygd av det var godlesa lauer i fargen? Det såla sånn at det skal være? Absolutt ikke. Vi har haft godlige lauer i fargen. Det som har vært godligt, kristligt, grævralende, òsni og i laugavene, allan vi innkjøknum. Det har vært for kjært, det har vært til okkara vanta og til okkara øyledging, nøy, det har bare vært til okkara sikning. Og det skal vi talta fast vi. Og ta i nudge things stinga sig upp så ska vi täcka stövet till det utra bojplen självvand skulle vi ta det är hållt in lysande och Daniels bok säger mig det här att han är antikrist att han har haft så tjejöra styret att så ska kongadömen vara givet till henne höjla och hennes haxta och det skulle arva kongadömen av görande. Det ska komma här en antikrist och han ska föra allt ut i öjledging eller det ska bli öjlagt av Kristus kommer attur. Han står ju nere i oljefjallet. Och så skulle vi arva alla hjörna. Vi är kristna, vi är höjlavu, vi är drattvusu. Det är det. Är du inte det? Kallar du kristna och är du inte höjlavu? Är du inte drattvusu? Älskar du inte ratt och höjlagt? Så nekar av ruskande galvetar. Hvis det ikke bor ut der nå, så vet du ikke hvordan du skal kunne arve det. Så er du ikke lykke som din himmelske feir, den som du kaller din himmelske feir. Har du samme hjertet som hei Mortensen, så er du av djevelen. Så er du samme feir som han, og han er djevelen til feir. Han er en lignare. Det stender i Johannes 8 at djevelen er feir lignaren der. Tid av djevelen til fæger, sier Jesus vi farsierne, tar vår liknare. Hei, morsen er en liknare. Og det kan prekvast. Og det var kajle i øsne, og det ble øsne prekva. Fær, atna, fær, atna, fær. Hatt det har vi aldri sagt, og så ble det spalt, her som han sier det. Og så sier han, hatt det har vi aldri sagt, og så ble det spalt. Så kringvarper kan brukes til okkurst, at jeg vil dukke liknare. Hatt det for helvedes liknare. Kalle Johansen og Kauhøytene Mortensen. Og her du handelkong, jeg så du fænene i det der. Du tar ikke djupt synd i det der. Jeg vet at dette var kallet æremåing. Jeg skulle ikke gjøre det. Det er sannhet. Og det er kristne for en skulle vakne og få færre asutja og velge rett. Og ikke ståle satan i fargen, men ståle godsrug i fargen. Amen. Þetta les ég svo fyrir Mirjam Karlsen, Finni Sangara, Thomas Jakobsen,
svinga profeten hon svingande dansande vunslurskande ut i helvete lojande svinga profeten Thomas Jakobsen i Philadelphia og Carlsen falche alt det der kupo ut apache her sjole og Hei Mortensen som du standa saman om tid her var djevelen til feir tid elsko verja liggen. Ja, det kan prekvast. Det han som tid grata om og stola og djeva tekar anlid til etter stola og i allmennu fjallmylun så det fyrir ut i alla fargar. Han en lignare ganga tvei og en sotumusignare. Og så tåser han synder fyrir du, men så nøy tar det kjem til å djeva stemmen og møte du så rumler han av landen og sier han at han har opp lettene av lunsje, men så blir det prekva han har bestilt han dagen etter. Han en oppur helvete drin lignare. Og det stender i åpenberingen at utanfyrst dagen skulle være lignare. Lignare arver ikke himmelen. Og han hei i morsen som vender om, så fyrir han i helvete. Og så elskar de han. Ta vísið at tíð av sama kalibur, tíð var sama fægir sum hann. Nú lesi þar Miriam Carlsen tun hex. Rómar bara við 8 fyrir fjörðu tun hex. Tíð av fægir tekara javelinon. Og listir fægir tekara vilja til gera, ja listir. Repular listir. Sodomi listir. Listir fægir tekara vilja til gera. Han var en myrare fra byrjanne, og var ikke verandu i sannløkanum. Jeg tog at det ingen sannløkje og jungen. Det ingen sannløkje og djevelen. Tog han taler en lign, taler han av sunnen egna. Tog at han en lignare, og feir en et henne. Til å ta en lysande at de som gjerra lign, at de av feirene, sunnen feir, djevelen, til det var hans natur. Hei Mortensen en liknare. Han av fægersunnen, djevelen. Kyle Johansen var, og jeg var ikke bedre enn at han en liknare. Han av fægersunnen, djevelen. Og han elsket ditt. Og sette i vittekon. Det var ikke mer tid av fægertekere, djevelen, Miriam Carlsen, Thomas Jakobsen, finnor, smulare, vårst av tog tar du sagt mindre av Satan, så ser han ut som en klon. Han ikke alltid ytler og rævligur. Han smøylist. Han ser ut som en klonur, en mal av klonur. Han kommer som en smøylare. Satan kom inn i mønjøtene i fargen som en smøylare. Og en evig smøylare. Og lifrare, og kelare, og kittlare. Boja. Oppenberingen 21. Tjeje 20. Det stender om det himmelske Jerusalem som kommer nyer. Det altså broren. Broren som skal arva det himmelske Jerusalem. Det skal komme ned i hjørnet. Fra vers 25, og posteren av honom skulle ikke være atterleten i høver om dagen, til at det skal ikke nått være her. Og tar skulle bære dørt og høyre tjauene inn i han. Altså til at jeg edda annene tjauene inn i han. Og det skal ikke hatt innføre inn i han nekka ting som dolkar, ikke en avrønner kommer inn her. Og jeg helder hvert som helst og virker anstigt, ikke sodomitter, ikke repolare kommer inn her. Sonja Jekvansdóttir kan vende om hvis hun skal inn her. Sonja Jekvansdóttir, du har brøst og mauløyf. Du en kynslig orientering å være mamma. Du er aldri en pappa. Jeg vann seg hva du sier. Ja, hans løyfstolen her, han anstyrkjelig for herren. Herren tøyner at det du blekket i helvete. Det kan du bare tenke deg av.
og heldur hvað sem helst du viskar anstygt, ella gera hana liggen. Hej Mortensen. Han är en liknar smyr. Och han har det som kong givet det kun. Ja, så är det av liknande själva. Bäst tar som är skriva i Lufsens bok tja lampenon. Det är det. Det kan stå oss nu vara. Och är du det här, så sasta av där. Jesus signade till dess att ta emot lampenon som var slatra från Arne Grundlegging världaren där av Golgata krosset. Bär upp sitt blå in i himmen, inom förrange här, och hälter det ut av nöjstålen för framman gode färger. Och vi bor efter honom att han ska komma ner ur himlen och att rycka upp. Och vi skulle vara ombrötter, över och i dördarligan. Och möta honom och skutja honom, hejan fram efter skulle vi vara över samma vid herran. Och så kommer vi ner vid honom, ner av Olivenfjallet, och bjarga Israel tar antkristor i färden mot Israel. Och herren själv ska ta in honom vid bjärslöka komosynar. Och så står jag vid ner och han ger oss valt ungefär två steg, ungefär fem, och annars tutsjo. Är då över. Jag vill borgarstegar långstans. Jag var inte kvar, men jag vill borgarstegar. Och hej Mortensen. Han vill inte en gång gastnär till mig. Hej Mortensen vill inte, han vill inte dora för, han vill, alltså jag vill inte sucka hur hej Mortensen in i munnen boje. Han vill landsförvustor. Ja, han vill en ta som det ständer åttan för stegen skulle vara liknare. Det säger alltså Guds ord. Och till det älskar likn, till det är det av likn. Det tar gång själv för söken. Det värja och lite upp höjra liggen. Ära liggen. Vänd dig om till Jesus Krist, ej mycket dig om, och få ett nytt hjärta. Och ta det där finns det här. Så väljer du inte här i natten. Miriam Karlsson, så väljer du inte här i natten. Jag kom till den nya stod, du har alltid varit ett gudspad. Du är inte ett gudspad nu. Längt värre för brändare än så ösnen. Vad är tom som har lagt det? Vad är tom som har prätikat för där? Tar jag över svika profeter alla samlar. Det tog bara ett exempel om ett fenomen. Tog att döma om tog att lukka som tinderen av en ösfjall. Här är säkert hundrad av oss lukkar teiser som tog. For ganda hekser, gjør så vel vendt om, tykker helvetsliknære pakk. Hva som ordet minnet, tykker akkurat hva det er du? Amen. Jeg får et endertekke, og ting, og innenfor et treet. For jeg ødelte tårne om, og du vet det. Folk er så rævlig tårne om. Det vet ikke hva kærløy er, du vet det. Det er alltid at nå heter jeg ditten datten. Det som jag alla nämnden som jag har nämnt och attala ditten datten allt. Tu kan se vara god till att han som heter bror så han är i myskren och inte nu. Jag vet att här ständer. God känner mot hjärta. Och jag känner mot hjärta. Och jag säger där. Jag fortäljer där det. Att jag heter ångan av dem som jag har nämnt. Men jag har djupt gängande anstigd för det torra anstigdom. Och tåra syndon. Och tåra lyknon. Men personerna själva heter inte. Jag är inte ångon av dem helvete. Jag är inte dem omvändning. Jag har sagt det förr för när. Mot du vända om. Må god sådja nöjd till dig och smyrja salvo. Ägna salvo att dig är ej och att dig med sådja. Hvor som ordet min. Og ja. Når det er egen som er blind så kjedelig, jeg rettlyser så ordet jeg at jeg vil kvart blunt og gjøre sånn av egen sort. Det er ikke dette filmet eller noe som helst. Det skal ikke holde til at du lukker en annen egen når det er akkurat okkult. Jeg vet at folk hokser så alt mulig.
Nei, det at her ei brent jo mer. Jeg for en sutja var just nere, og ofte han må jeg gjøre sånn der, lukka det fast for at rønsa det. Det er svoger ut, mig først. Nei, jeg gjør det til å vite at det er ikke hættur. Ikke hættur. Nei. Egentlig det sannu kærløg. Hætti altså teka flongestæven fram. Og som det stendig skriver i åretøkunnen at er sånn tunn, han betusj, stendur. Chasing him betimes. Betimes, ta mestir betids, betusj, og gavar tøy. Ja. Han betusj. Og alt hans rasval ur helvete. Ja. Han du anmenning i lufsens løy. Han du anmenning i lufsens løy. Og den større neien det at folk hikker på seg her kanoner, så disse firmyndene som det hever. Alt det her hårande, likvande, hikklande herskaliet, du vet. Disse pinsene som elsker lik, og sjalt svoikur. Skildur tverfyrir, men jeg har omgått skilt mig. Svitsin. Svitsin tverfyrir. Hvis du heldur til at hessi du plett á mig, så kanst du halda til. Jeg veit at ölen ekki halda til. Það kanst du halda. Men jeg gefur þær til að skilja og sutja at það ber austin til að vera svitsin. Tui at onkur tun mæki kanska ikki taldi ta vegna rættvísu. Ta stendur ta og Matteus 5 sælir tí tøy ta vera útskelda og spotta fyrir rættvísu skuld. Og so tui austin sviknir, man kan blæsa svikin fyrir rættvísu skuld. Og það kannski setur en plett á þe og í eiginna summun, men nei, þú varst hvað hendi og Gud veit hvað hendi. Og þann sem svoigti, hann veit þessi hvað hendi. Og svo færa söfnar í gangt og þú varst hvað þið til líkin. Konu sús og bindiklubba sús og líkin og svo færa það rundt. Ja. Ta jeg kom norran av Ekerøyre at han fyrra kona har skilt seg fra meg. Ta lo det her norr at jeg var rumtur. At jeg var rumtur. Hon var rumt fra meg. Og hon ber om skilt seg så. Og jeg stakk så evs ord rettjavikar og bo i sjømasøvn. Tøy at jeg vil ikke skiljast. Jeg var ikke rundt, altså du vorst. Jeg har ikke bygd en skilsmissu. Jeg var færen rettjavikar, tøy at jeg vil ikke skiljast. Og det sier vi henne. Men hun kravde jeg skal skiljast og ditten datten og pressa jeg på at her. Og hun ble vivis ned, og så ble vi skiltlendans. Jeg fikk så en sakførere skrive under mine vegne. Men jeg var ikke rumtur. Men så snart ligger det, forstå. Så snart ligger denne bøten. Og mot 17. giftermal tar vi en kone ut i skåpen. Og her kom han da liggnin og djögn hana gamla konu som var ferreist her og sore. Og den konan var fra Ekerøyre. Og hon sier til at sjuru var rumtur fra sånne konu til fyrru.
Det var jeg ikke. Så lest han hava teit vårt fyrir at rønsa sutt navn, lå jeg alt i vrame. Og ånd kjav du passar. Og så satt du allis her, allis skåpningane, ja, det var en gommel, etelig kona som segja til at, og hon fra Ekerøyre, og hon segja sjur var rundt fra sånne kona, og teit trod i all. Og vi fekk alla bygdene møte meg. Og det passet ikke. Men hon er i hårst liggen vår stå. Og hon er i tro liggen og bor i liggen vi er. Sånn arbeid djevelen. Vi som liggen. Vi skulle ikke trygge av liggen. Ikke si av liggen. Ikke verja liggen. Vi skulle heta liggen og elska sannløkan. Amen. Jeg sa jo en video her fyrir. Nei, nå tar jeg akkurat det var tos med tjunaband og truskap. Og avslutlig en kærløk og sånne. Så sa jeg, jeg finner ikke med en hund, eller jeg har en hund nå. Så sa jeg, hukte jeg etter noen hundavideo. Det var noen folk i Amerika som hadde, som var rumt, flott altså. De hadde mistet alt, og de flottet bare. Og de hadde en hund, og de skulle ikke om meg. Og de lagde og sinter av seg noen ting og litt etter, utenfor dette huset, det var alt. Her vi stormur eller eitthvað annað, þú veistu, men hundur skottið ekki Og svo lau um madrassa her, og her lau einhver ting, og flútu her, einhver restir. Og svo var það annar fólk sem búi her í búinu, og sjóðan hundin, hann lau her, hann lau á sofnau á madrassinu, og búið eitthvað svona ójarun, og í Og en høylan måna. Arna blei tidsin av onkron Gjöravernda fellesskapet og kordur á et hundahotell eller okkur sorda. Han fyrir ikkje. Han hugsa til að ná teg var færin, altså, teg kundi ikkje annan kom atur etsar. Teg hefði ikkje ívigiv, teg kundi ikkje svitja, teg bæst til, altså. Teg bæst til. Han var jo torra hundur og han var, altså, Og að rúma frá tæmum þegar hann aldrei gjörst. Það hann ekki fundið på. Þar þú, ég hefur gift við tæmum konun, ég stæði ekki på konufölkmaður. Ég hef anstegt fyrir konufölkse som ég veit heldur skilsmissu yfir höfru verið í orðan. Altså, þegar hann var hótt nú hella fyrir mér, ég skuði á þar. Það er djævilsins pakk. Fullstendiga spiltar er konur í það. Jeg har anka respekt for dem. Og så sørte jeg Steven de Noon gjør et video og har han avtalt menn som ikke har viring for konefaltje. Jo, jeg har viring for konefaltje. Jeg vet hver han viringen skal lente. Hun lente ikke nere høtt i øynene for en konefaltje. Jeg har djupa viring for det. Han godsøttende. Godligare kvinnor som ständer om i årtöken och önträdvå. Hon ska vara prusa och henne vill prusa. Men hon är ögn utav tusen i det, hvis hon är till en gång. Salomon säger, jag har funnit ögn man utav tusen, men ögn kvinnor utav tusen har vi inte funnit. Så det är färre ordligare, godligare kvinnor till än vad det är män. Och det var inte väl, jag har längst ansatta. Kvinnan är nekvannalegri materiali än mävrin. Tog god och sin kortan undermannen. Det visste satan och sin jäv. Tog han före första gärna. Men som Edu är suttjata så är en hundur mår värdare än en kona. En hundur har ett hjärsta. En hundur skiljer vad troskaper är. Han är bara inbyggt en ujan. Det är nästan som kona faktiskt dår och har förstand på att det är suttja och rymma. Djävulen rendar häxor. Och lägg mest till att jag säger inte att alla är det.
men tog väl av fätliga nekvar koner i det här. Det är förhäxar. Det är er förhäxar. Och jag så ofta snackar om det här som jag ser i middelen till äldre i Rydvig och omkring här Rona och Gåsne och mötte en man ute i Skåpen som snackade en ägvig och med över från Jägg. Han har hittat samma tonalaj som de äldre som jag känner här. Det var det att för att han smadrar han går för att ha fjärsta åren sedan så skiljer det inte. Det var inte till. Här såg jag troskapen och en hund. Ta människan annars för varje ordan. Ta människan annars för varje godlig. När du ska längta efter att finna det. Det har vi respekt för. Det har prys i. Det är en sluga konu vir i. Men det är jag som gör. Jag har inte alltid någon konu för att jag gör nu. Det är jag att säga. Hur ska kavrottna där är du? Man säger att en hund är mansens bästa vinner. Jag vet att ta hunden och vet att du är hans ögare. Han rymmer aldrig från det. Alltså det är inte till. Kanske om du är kjolt druckenbolter som sparska hunden. Alltså, han rymmer inte från det om något galt. Det är troskapen i en hund. Och jag omkan det till tillstod jag att man ska för ettla vid sina koner. Till du alltid har som sagt. När jag sitter med havren er huvudkoner. Och han är positioner till att de ska ge sig under sin man. Och det här vill jag att jag höra talengrum. Till att allt samfällig lär dig där och emot dig har för att jag tar lyttlar. Men för det 2018 så gärna så blev det lär där akkurat att övta. Där visste jag det männen är tör här, tör för sig. Nu får männen till skips. Andra kona för vi sluppande under Grönland. Inte en tar vi känner plats. Ta var man i ordan. Och kvar var chins vill du ta? Andra. Kynsbúið jú rollur hefa negva síja þetta kemur til að varfa þetta fólk í orðan.